För att få en speciell stil så har jag ritat direkt med en tjockare penna på ett vitt papper. Och sen tar jag och fotar den så att jag försöker att inte få med några ytterkanter. Alltså av pappret eller så. Sen så kör jag in i Google Foto så att jag synkar det med nätet så att jag kan komma åt det. Eller så mailar jag den till mig själv. Det spelar inte någon större roll. Sen går jag till remove.bg i webbläsaren och då kommer jag till den här sidan. Och där kan jag då släppa min bild som jag innan har laddat ner för att automatiskt ta bort bakgrunden. Och bakgrunden i det här fallet är ju det vita pappret. Sen klickar jag på ladda ner och sparar den på skrivbordet med valfritt namn. Om vi nu växlar till PowerPoint där jag då vill ha den här bilden frilagd. Om jag först visar hur det funkar i PowerPoint friläggning där man kan ta bort bakgrund. Och jag för enkelhetens skull behåller själva så att säga båten i sig här. Så att bakgrunden som ska försvinna är bara det som är runt båten. Och så klickar jag behåll ändringar här så ser man att det funkar hyfsat bra. Men om vi går in igen och klickar ta bort bakgrund och justera områdena. Så att jag också vill ta bort de här fälten som finns inuti. Då blir det betydligt svårare för PowerPoint att hantera det här. Och jag måste zooma in rejält mycket för att försöka komma åt detaljer. Och ändå kan det bli fel som här. När jag då visar att den ska ta bort det så tar den också bort själva linjen. Och då försöker jag få tillbaka linjen igen. Och då kommer det här vita tillbaka. Så det är ganska svårt i vissa fall att göra detta med PowerPoints bakgrundsborttagning. Så istället om vi tar bort den och sen tar vi in den här bilden som jag gjorde med Remove BG. Om vi tar in den så ser vi att den är redan då frilagd och funkar. Jag kan rekommendera Remove BG. Lycka till med din friläggning!